Jeg er fluefisker. Jeg fisker etter ørret. Brunørret. Gjennom høst og vinter er dagene korte og kalde. Jeg bruker fritiden til å binde ørretfluer og planlegge neste sesong. Hvis jeg ikke binder ørretfluer, binder jeg tropiske fluer, og jeg har mine favoritter. På kalde, mørke dager i Norge, hvor alt er nyanser i sort-hvitt, er det fort gjort å tenke på fargerike Karibien og Bahamas. Jeg drømmer om å vade på de hvite sandstrendene, under en klar blå himmel, i jakten på The Grey Ghost. Jussi Sjølund, han er svensk, og han har hatt tilhold her på øya i 15 år. Fisker bonefish, fisker tropisk, og jeg tror han kjenner øya ganske bra, kjenner flatsene ganske bra. Så når Jussi sier at dette her er en bra flats, da tror jeg faktisk på Jussi. Jeg befinner meg på en av de over 700 øyene i Bahamas, hvor vi skal fiske bonefish. Vi er i november, hurricane season er over, og vi har mange gode dager i sikte. Både vær, vind og temperatur gjør det ganske behagelig å være fra Norge. Bonefish, eller ghost of the flats, er vel tett på definisjonen av paranoid fisk. Fisken som svømmer i steam kommer inn på de enorme grunntvannsområdene som omgir Bahamas når tidevannet stiger. Der spiser de krabber og reker som ligger nedgravd i sanden på ankeldypt vann. Under vandringene er fisken ekstremt nervøs og reagerer raskt på lysglimt, bevegelige skygger, fluelinjer i lufta, plask fra fluer, etc. Skremmer du en, skremmer du alle, og ingen vet hvorfor de ble skremt. Uansett, stimen raser av gårde i et voldsomt tempo. Fiske etter bonefish er først og fremst avhengig av godt lys. Rolig vind er heller ikke å forakte. Fisken er godt kamuflert mot bunnen. Godt sollys og polariserte briller gjør at du ser skyggen av fisken mot hvit sandbunn. Akselerasjonen og farten som en kroket bonefish setter opp overgår glatt alt jeg har opplevd av fiske hjemme i Norge. Jeg har gledet meg veldig til å komme hit og fiske sammen med deg i dag. Så, men du har fisket mye, du? Ja, jeg har fisket rundt på olika øer i Bahamas, men sen fastnade jag på just den här ön och den här platsen då, där jag tycker att jag kan verkligen fiska på egen hand utan guide, och jag kan gå ut när jag vill, och jag har huset inne vid vattnet, och det är väldigt trevligt. Den platsen som vi ska fiske på nu, här har du hållit på i 15 år eller? Ja, det är något sånt, 10-15 år, och det är ett väldigt stort flats, det är 15 kvadratkilometer. Så här har fisken en eller annan vandringsrute som du har klart att knäcka. Ja, till och från. Det är det som är lite spännande med det här fisket. Skulle man knäcka det, då skulle jag sluta fiska. Så man knäcker det en period och sen går man här och tittar och man tycker att de kommer alltid det här. Och sen plötsligt en dag så är all fisk borta och de går någon annan. Men det finns ju ett antal vägar in och ut, och man försöker hela tiden bevaka hur går de. Och sen måste man också lägga in det här i sitt sammanhang med tidvatten och med
med väder och vind överhuvudtaget. Vinden påverkar mycket här för att den kan blåsa bort vattnet oberoende av tidvatten. Känsliga. Och sen fiskar man på extremt grunt vatten här, ofta 10-15 centimeter. Och på det djupet så fisken, det blir som en att man bombar dem om man slår på en sån här normalfluga på dem, så man måste ha väldigt lätta flugor. Har du flugboxen med där kanske? Jag kör ju en speciell sån här, vad ska man kalla det, är en auktionsbox för just den här turen alltid, så jag har i bröstfickan bara för de flugorna jag använder mest. Sen har jag flera boxar inne i väskan, men jag har alltid en sån här som är för dagen, de flugor jag tror på. Jag tittar på botten här och den var ju väldigt vit botten, så mina flugor var nästan lite för gula, så jag försökte att binda nästan en helt vit fluga. Och ofta är ju de enklaste flugorna som den här Crazy Charlien du tittar på innan här med ribbad kropp och vinge bara, som är väldigt bra, men i storlekarna 8 och 10. Och ju mer rörelserna man fiskar, de är ju extremt rädda här för om man strippar för fort. Så ibland får man inte strippa alls. Igår var det väldigt mycket så att jag lät flugan ligga kvar och sen rörde någon centimeter bara. Men när man tittar på en fluga som ligger på botten så rör den sig ändå. Strömmen drar lite i snöre och flugan har gummiben och vingar, rör sig lite. Det räcker för att de ska plocka upp den. Men nu måste vi ut och fiska. Ja, vi måste. Tycker jag. Så jag tror vi går rakt ut här. Ja, vi gör det. Absolut. Ja. När Jussi pratade om strippa så hade det alltså ingenting med mörka nattklubbar att göra, men hur du drack fluor längs bunnen. Selv om jag har fisket med flue efter öret i gott och väl 30 år och føler jag behärskar det, sätter bonefish där på skolbänken igen. Spännande på en måte, så därför var råden till Jussi väl värt att märka sig. Ute på flatsen blir jeg oppmerksom på et titals fisk som rolig leter etter bytte i min retning. Jeg legger flua ut. En bonefish fatter interesse for flua. Jeg setter kroken, og så er ballet i gang. Utraset kommer 60-70 meter. Bonefish som bikker 2 kilo er som regel gode fightere. Om du glemte fargen på backingen, så får du veldig fort svar på det. Denne var jeg nok litt heldig med, siden kroken satt i kinnet. Det en pen bonefish på cirka 2,5 kilo, og det en seier å kunne lure naturen med en flue jeg selv har bunnet hjemme i Norge. Det å sette tilbake og ta farvel med en så flott og sterk bonefish blir liksom prikken over i-en. Åh.
Härligt! Fisker vi enda mer bonefish, og vi fisker også baby tarpon. Vi blir med Vetle, som tydeligvis sliter med kroking.